I södra hamnen i Lysekil på svenska västkusten har kustbevakningen nu inlett en förundersökning om fiskebrott alternativt grovt fiskebrott. Hur känner du inför det här? Att de ligger och de bilder som du har sett några chippar i? Ja, alltså det är ju inte roligt, det är det ju inte. Det är ju ganska makabra bilder. Och även om det säkerligen har varit sån hantering genom alla tider med fisken, man har ju hanterat den ganska ovarsamt, så blir man ju beklämd när man får se det på film så. Och dessutom att det sker alldeles i vårt närområde känns ju ännu sämre då. Det här är beslagspunkt nummer 10, en fredad knaggrocka. Det blir inte bra. Kan du sätta dig så att du skuggar lite också? Så? Ja, och så vill jag ju se fisken också. Oj då. Oj, vilka krav. Gick ni här på kvällen eller vad hände liksom? Ja, alltså det var jag och två andra personer som vi hade då sett från början att det låg hajar där. Då var det på dagen. Då hade vi kollat ner vattnet. Då hade vi sett ungefär som sagt, det var typ 12-15 individer då, varav ungefär 10 hajar och någon rocka som vi kunde se från land. Och vi visste ju då att det var hotade arter och de är fredade. Så det blev då var ganska oroväckande, så vi bestämde oss för att kolla lite närmare på det. Det var ett 70-tal rödlistade och fredade pigghajar och ett 10-tal knaggrockor som stympade och krossade låg på botten i hamnen och chippade efter syre. Vi fick höra exakt hur många det var, eller ungefär hur många det var, och jag såg ju de individerna som kom upp, och alltså det var väldigt chockartat för att man vet att det är fredade arter. Jag har personligen inte sett varken pigghaj, knaggrocka eller klorocka med egna ögon, och att se det liksom första gången på det här sättet var väldigt sorgligt för att säga. Man såg att de led väldigt mycket för att det var många individer av pigghajar som fortfarande var vid liv, och de chippade efter luft och sprattlade ganska mycket, och det var ganska hemskt. Kan jag anta här att det är någon som har dumpat, att den här fisken har dumpats från ett fiskefartyg? Och då är det förvånande på det viset att en som fiskare och yrkesman så bör man veta vad som gäller, och man bör tänka på varför utrotningshotade arter är fredade. Bara några hundratal meter från hamnen ligger Havets hus, där man bland annat föder upp och släpper ut den småfläckiga rödhajen en gång om året. Vi gick dit för att fråga vad de tänker om att över 70 pigghajar samtidigt dumpats och lämnats att dö inte långt därifrån. Alltså jag tycker det är tråkigt för djuren att de lider ju. Och sen är det svärtar ju ner industrin, gör det ju också. Men det belyser ju ett problem, och så att på sätt och vis, det är ju lite whistleblowers de här hajarna också. De visar ju på problemet med bifångsten. Just det sitter man och forskar på SLU i ett hus bara ett 10-tal meter från Havets hus. Använder man trål så kan man undvika fångst av hajar och rockor med att använda ett sorteringsgaller, eller det som brukar kallas rist, som finns framtaget sedan över 20 år och använt sedan över 20 år i Sverige och Norge och så här, både när man fiskar räka och när man fiskar kräfta. Och då undviker man i princip helt fångster av pigghaj. Det är en och annan som kan fastna av olyckshändelse, men inte i de här mängderna som det verkar vara i detta fallet. Och likadant med rockor så blir man av med 80-90% av rockorna också om man använder en sorteringsgaller i trålen. Det gör man. Varför använder man inte det då? För att man inte måste, tror jag.
man måste använda sorteringsrist på svenskt vatten, alltså innanför 4 nautiska mil i Skagerrak och Kattegatt. Det är svensk lagstiftning, men där utanför gäller EU-gemensam lagstiftning och där är det inget tvång att använda sorteringsrist. Ingen av trålfiskarna i hamnen ville prata med oss framför kameran. Däremot träffar vi Henrik som fiskar kräftor med bu. Men han uttryckte ungefär detsamma som de andra vi pratade med. Ja, det har varit mycket tjat om de här 60 pigghajarna. Ja. Men det är väldigt gott om pigghaj. Både i Skagerrak och i Nordsjön. Är det det? Ja, allting tyder på det. Norskarna får ju enorma bifångster utav dem. Och vi ser ju när vi fiskar här att ifrån 50-60 meters djup och ändå grunnare faktiskt så är det ju pigghaj på ekolodet. Vi får den som bifångst även i kräftburarna får man en annan på ett år. Oj. Så det är jättemycket pigghaj på botten. Men de är ju rödlistade och säger att de är... Ja, det släpar efter lite grann rödlistningen, tycker jag i alla fall. Det var ont om dem för 10 år sedan när man begränsade, men sedan dess har det hänt enormt mycket med beståndet. Ja, men det är jättetråkigt det som har hänt. Det har ju fått en enorm uppmärksamhet så det är ju inte till gagn för någon av oss. Man ska ju återutsätta dem snarast möjligt. Alltså att man fångar dem, det kan man inte göra något åt. En trål fångar ju det som är framför när man fiskar. Liksom. Det är ju ett effektivt redskap. Men de ska ju återutsättas omedelbart. Så överlever de ju. Och det är väl det som har missats i det här fallet. Det skulle inte skett, men har ändå hänt. Och det har rört upp starka känslor i det lilla samhället. Jag fick ju en del respons kan man väl säga. Ägarna utav båten som vanligtvis ligger här då där Kustbevakningen nu håller på att utreda. Det är en ganska stor trålare och jag fick en meddelande på Messenger på Facebook från ägaren utav den här trålaren då, och hela det företaget som äger den trålaren. Där hon då hotade att polisanmäla oss för förtal mot henne och hennes företag. Men där är saken att inlägget vi gjorde specificerade vi inte ens att det gällde Lysekil. Vi har inte nämnt någons namn, ingen båt, ingenting. Så att det var ju inte förtal helt enkelt. Och det är fortfarande inte förtal. Men hon hotade med att polisanmäla oss helt enkelt. Det måste ju ändå känns. Ja, det kändes ju lite sådär kan man väl säga. Att en vuxen människa skriver till en 17-åring att hon ska hota med att polisanmäla en liksom, för någonting som inte ens är vad ska man säga, kan gå igenom i och med att det inte var förtal. Säg som ni tycker. I så fall så kompletterar vi med lite grann. Och i hamnen fortsätter Kustbevakningen sina undersökningar. Ja, jag hoppas att vi hittar den som är uppe. Absolut. Vi jobbar hårt för att lösa fallet, men jag vågar inte spekulera i hur. Nu händer det något på kajen. Ja, när fick han upp en död Det var någon rocka där. ja.